Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. CGC är en förkortning som de flesta karlstadbor och värmlänningar känner igen. Den står för Carl Gustav Karlsson som 1924 grundade en klädbutik på Kungsgatan i Karlstad. 1951 så flyttade man till den nuvarande lokaler i CGC-huset på Drottninggatan. Och 1959 så installerades Värmlands första rulltrappa i butiken i samband med att en damavdelning invigdes. Men den sista januari så är sagan om CGC slut. Då stängs den klassiska butiken efter nära nog 95 års verksamhet. Ja, vi har en fantastisk historia. Vi har hållit på i 95 år och vi är väldigt stolta för det. Och vi tycker det är tråkigt att lägga ner, men tiderna förändras och vi kände att vi var tvungna att ta det beslutet. Berätta lite grann om alla förändringar. Det är klart att folk har förstått att det är handelsområdet utanför stan och allting, men hur ser du på alltihopa? Jo, det är ju förändring i vår bransch och vi känner att det blir tuffare för varje år som går och vi kände att vi var tvungna att ta det här beslutet. Och det är många saker som påverkar. Dels har ju näthandeln kommit till och blivit större och större och det påverkar ju en hel del, men det är inte hela sanningen, utan det har kommit till många handelsområden och det projekteras nya och det är ju, konkurrensen hårdnar. Sen i vår bransch har det hänt mycket också att tidigare så förändras ju modet väldigt mycket varje säsong. Men numera så får man influenser från så många håll samtidigt. Och det gör det att det är inga stora förändringar, utan man kan ha lite grann skiftande och ändå vara rätt klädd. Så att det är också en bidragande faktor. När du säger det, jag kommer ihåg förr i tiden när det var något som var modernt så kom alla i det då. Ja, så är det. Det kan ju vara lite så fortfarande att är det en speciell tröja som till exempel gäller för ungdomar, då har nästan alla det. Så att lite så är det fortfarande, men för vi och oss vuxna så är det mer skiftande än tidigare. Många stammisar genom åren, många än jag lärt känna. Ja, vi har många stammisar och de har sina egna säljare hos oss. Och ja, vi tycker det är jättetråkigt och tappa kontakten med våra kunder och vi är tacksamma för att de har varit stamkunder hos oss i många år. Men vi känner att vi var tvungna att göra något tyvärr. Lite sån här större grej, jag tänker på kaféet till exempel här, där var jag själv innan jag var väldigt ung. Ja, det har ju varit en grej hos oss att vi ska ha ett kafé och det har vi haft i många herrans år. Och det har varit en grej som skapar miljö hos oss. Och det, många gånger så har ju ena parten suttit där och den andra varit runt och handlat och man kan sitta och titta ut över herravdelningen. Ja. Och Värmlands första rulltrappa är också en sån grej. Ja, vi visste det. 1959 så installerades Värmlands första rulltrappa och det var i samband med att vi öppnade vår damavdelning. Från början var vi ju en ren herrbutik. Så vi startade 1924 och då var vi enbart herrkläder. Men 1959 så öppnade vi vår damavdelning och då kom rulltrappan till. Och det var Värmlands första. Ja. Och några andra sådana här speciella som du kommer ihåg genom åren här som du vill lyfta fram? Säg så här, det var väl före min tid så var det väl det att vi startade ju på Kungsgatan och det var ju stans centrum. Och sen så när vi flyttade hit då, 1951, så tyckte alla att det var vansinnigt, för då flyttade vi utkanten av centrum från bästa läget på Kungsgatan till ett dåligt läge på Drottninggatan. Men nu är det stadens centrum. Vi är en av de bästa lägena i stan. Och många som har varit här och hälsat på. Jag vet, jag såg någonstans att Björn Borg var här på 80-talet och jag menar det är ju megatungt. Visst är det. Det var fantastiskt när han var här och vi har ju sålt Björn Borg-kläder genom åren och han gjorde ju reklam för sina kläder när han kom hit. Men vi har aldrig haft så mycket folk i butiken. Och det var mycket journalister där som intervjuade honom. Du säger att köpbeteendet har ändrats och kläderna har ändrats och modet har ändrats. Är det några ombrytande saker där som du tycker har hänt genom åren? Förut så ändras ju modet varje säsong, men nu får man influenser från Facebook, Instagram, YouTube och så vidare. Så att det är så många influenser samtidigt så att modet, det kommer nya infallsvinklar hela tiden.
Hade det varit annorlunda om ni har satsat på näthandeln mycket tidigare? Nu vet ju att det är större, som är mycket större än er, som kanske har väntat lite med näthandel. Men är det en faktor? Jag vet inte om vi hade lyckats så mycket bättre om vi hade haft näthandel. För det finns många aktörer i Sverige som har satsat på näthandel också. Och de finns inte kvar. Då, så att, jag tror vi är en för liten aktör för att hålla på med näthandel, tyvärr. Nu tittar på lokalerna här då. Vad mycket är det ledigt nu då när ni försvinner? Jo, vi har ju haft butik i två plan och kontor i det tredje. Så att det blir en del tomt i fastigheten. Och vi får se vad det blir här i framtiden. Vi vet inte riktigt än. Vad säger du om det här? Vi var inne på det lite tidigare här med handelsområden och det här. Hur ser du på framtiden för stadskärnorna? Jag tror ju att det kommer att vända tillbaka. Jag tror inte att stan kommer utarmas, utan jag tror att det kommer bli en förändring under en period. Sen kommer ju livet tillbaka med butiker igen, det tror jag. Förr satt ju varje butik många år på varje ställe. Det är gallerier och sånt där. Ja, det är en annan djungel. Jo, visst är det det. Men vi har ju gallerier in i stan också. Och det är ju viktigt att vi har, för vi hjälps ju åt att jaga folk till stan. Och sen så lever en stadskärna lever ju bra med en extern centrum. Men har man för många externa centrum så utarmar det alla delar. Jag pratade här om, du och jag bara här, om det var ett varuhus bredvid, det var Epa på ena sidan och så långt på andra, och var det Tempo då, och det är ju mycket förändringar där också. Ja, det är det ju. När de kom till så påverkade det ju stans utbud, och jag kan tänka mig att under den tiden så försvann en del små herr- och dambutiker som fanns sen tidigare. Och här inne då, hur har ni, för ni har naturligtvis flyttat runt, och ni berättade en liten damavdelning och en större. Jo, vi hade ju först herravdelningen här från 1951, och 1959 så kom ju damavdelningen till en trappa upp. Och sen på 60-talet så skaffade vi även en tonårsbutik, kallar vi den, en yngre dam i grannfastigheten. Så då byggde vi ut butiken ytterligare. Men sen tyckte vi att butiken blev för stor, och då tog vi bort den butiken i grannfastigheten för att utöka ytan på dam istället och ta upp sortimentet dit. Börja med bara män då, och sen så var det ju, blev det mer kvinnor som gick i butikerna då på den tiden, så det var, ja. Det var väl lite så att när männen fick handla här så var det ju ofta kvinnorna som handlar åt männen, och då frågade de varför får inte vi handla på CGC? Och det var då i samband med det som vi byggde ut till en damavdelning också. Har ni flyttat mycket här genom åren också då? Flyttat avdelningar och andra? Vi har väl kanske inte flyttat avdelningar så mycket, men däremot har vi flyttat runt och bytt och grejat och byggt om inredning och sådär. Så att det är ju ständiga förbättringar som man gör, eller vad kan man säga. Hur länge sedan var det du tänkte det? Nu är vi på väg mot slutet, nu behöver vi inte ändra något mer. Vi har ju funderat under det här en lång period, och på slutet så var det ju svårt. Man gjorde väl små förändringar men inte så stora, för att man visste ju, eller man hade tankar på att göra en förändring, och då kan man ju inte investera en massa pengar på det. Och själv då, du har ju levt där hela livet och du har ätit det här och sprungit det här och gått det här, och vad blir det nu? Jag har ju lite idéer och funderingar, men jag håller på med det här en bra tag till, så att vi får se i framtiden vad det blir. Jag har lite idéer som sagt. Stort tycker du. Tack, tack. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.